Så där går 12, då var det lunch då, efter första passet. Och eftersom det är så jävla kallt in hos mig så äter jag ju helst inte där då. Men jag har ju förråd jag kommer in i. Och här är det, det är säkert 15-16 grader i alla fall, så det är rätt skönt. Och jag fick ju gåva igår, så jag kan köpa lite så här goda grejer. Jag har yoghurt, jag har gjort tzatziki. Jag har min grillning då från igår. Och det feta ost då. Så sitter jag och knaprar på här när telefonen och annat laddas va. Och ibland tränar jag lite också då. Och eftersom jag har någon dator nu så kan inte jag vara på redigera. Så jag får ju lära mig lite nytt nu och spela in allt på ett klipp så här då. Det är väldigt enkelt och smidigt så... Det kanske inte behövs någon dator i framtiden. Då gör man bara så här då. Bon appétit. Alltså man inte ätit jättemycket och man är hungrig. Det är den bästa kryddan man har. Alltså det här var så jävla gott. Lite fet av det också. Åh fy fan. Så, jag vet inte nu. Jag ska jobba vidare.